Manfred har corona. Så välkommen in. Tack. Manfred 2. Hej. Det är så ofantligt jävla korkat. Alltså det är... Men måste, alltså måste man? Alltså jag får inte vara där, då får jag vara här istället. Alltså det här är så sjukt, Manfred. Förstår du vilka jävla galna lösningar coronan har tvingat folk att skaffa? Alltså det här är, alltså det är så obehagligt. Ni förstår inte hur obehagligt det är att sitta bredvid det här. Kan du kolla på mig, Manfred? Ja, hey. Tja. Ja, det är konstigt för jag kan liksom inte se, även om jag kollar dit, du är liksom inte där nu. Men vad trevligt det är att se dig och att se våra små områden där runt kontoret nu. Mm. Det känns skönt, jag har inte sett er på en vecka nu. Det är mer än en vecka nu, jag har verkligen bara legat i min säng i en vecka och kollat på dåliga jävla tv-program. Vadå, varför ser du på dåliga? För att det finns inga bra längre. Kommer du på, säg ett bra tv-program. Jo, jag har sett ett jättebra den senaste tiden. Det är när de ska tävla om att göra en kvinna gravid. Har du sett det? Det låter verkligen jättedumt, vad säger du? Nej, det är skitkul. Det är alltså 15 snygga karar som ska tävla om att göra en kvinna gravid. Det finns bara så mycket dum reality nu tycker jag. Jag tycker ingenting är bra på tv. Så att jag, det har jag insett nu den här veckan. Det är ungefär det jag har insett. Du tycker inte det här är dumt då liksom? Varför kollar jag ens på dig? Alltså så här, jag har ju ingen anledning att titta dit. Det känns konstigt, vi har liksom inte umgåtts nu på mer än en vecka. Det är typ en och en halv vecka. Hur gör man det här? Rent liksom, hur umgås man på distans? Ja men kan vi som vänner umgås på distans, alltså fullt ut? För nu har vi en roadtrip på distans. Ja, precis. Kan vi då checka drive-in? Kan vi ha karaoke singalong? Kan vi leka gul bil? Kan vi leka lekar? Det är ju roligt. Vilka lekar kör man i bilen? Och kan vi göra dem fast vi är på distans? Ja men hur, nu vill ju folk veta och även jag veta, hur var coronaupplevelsen? Okej, okay, så jag fick jättemycket feber först. Och så blev jag förkyld. Och sen började jag få ont i benen. Jag började få så här ledvärk i benen. Så jag kunde typ inte stå upp för att det gjorde så ont i benen. Det var jättekonstigt. Och det var typ då jag fattade, det här måste ju vara corona. Och sen blev alla i min närhet också sjuka. Så att då tänkte jag, det måste ju vara corona. Men känner du inte lite snuskad av att det är en fladdermus i dig? Ja, nu gör jag. Nej, men vadå? Det är ändå någon snusk från en fladdermus. Snusk? Ja, jo, absolut. Alltså du är så bra kvalitet också ändå. Är jag det? Alltså... Ja, nu får du köra. Nu får du köra, ska du be mig hur man kör? Ja, men du ser ju aldrig, jag sitter ju alltid bredvid dig och säger nu är det grönt för du ser ju aldrig det. Nej men jag tänker att när folk går i skolan nu och folk som har hemundervisning på distans, eller undervisning på distans nu då, då umgås de ju med kompisarna på distans. Man spelar ju online och man... Pictionary! Okej, så vi ska köra Pictionary. En av oss ritar någonting, den andra ska gissa vad det är. Och så ska man försöka vara så snabb som möjligt på att komma på vad det är ju. Har du med dig papper och penna alltså? Ja, jag har med mig. Du kan börja. Då måste jag få se här också ju. Ner med huvudet, när Manfred. Okej, är du redo? Yes. Så. Det är ju corona. Nej, sluta nu. Kom igen nu. Du säger oj vad nopprigt det var där. Shit, pommes frites. Och så oj vad det sprutar blod här. Och så ett hål. Ja, det är ett hjärta. Nej, men ser du inte att det är två grejer som sticker ut här? Det är kyckling. Ja, fast den är slaktad. Huvudet är borta. Ja, en nugget. Fast... kyckling. Hurra, en flagga i bakgrunden här med USA. Va? En kyckling i USA? Kyckling. Nej, men ja, men varför äter man kyckling i USA? Ja, det är Thanksgiving. Thanksgiving var det. Det var väl ändå... Det var ju en slaktad turkey. Och så var det ju... Okay. Det var väl ändå bra. Okej, okay, snyggt. Bra. Varför skrattar du? Nej, men det var bra. Då så tar jag fram en... Klara. Färdiga. Kör! Har vi en svart penna? Ja. Okej, okay, ta fram en svart penna. Okej, okay, nu gör jag tre stycken ganska tjocka streck längst ner på pappret som fyller hela. Helt rätt, så okay, ja. Och sen, streck, ja, det är en åker. Sen över där, nu gör du en rektangel som går från det översta strecket och upp i mitten ungefär. Ja, inte, okay, inte riktigt så. Och så gör du massa prickar, massa små stjärnor i den. I rektangeln alltså. Ja, i rektangeln. Du har en box och tre streck med massa prickar i. Och nu gör du fler streck som går från... det högra kanten på rektangeln och ut i högra kanten av pappret.
4 stycken sådana ända upp till den övre delen av pappret. Visst är jag duktig på att rita? Ja, det är så jävla bra. Alltså det är så snyggt. Det är ju alltså då en box med stjärnor i. Det här ska alltså vara amerikanska flaggan. Det var faktiskt bra. Okej, men det ska ju vara typ vadå 12 streck i den egentligen. Nej. Okej, absolut. Jättesnyggt. Jag är jätteimponerad. Grattis. Vad roligt att vi båda hade USA-tema. Men det var väl jättebra. Vem vann? Alltså, jag gissade ju rätt. Ja, vänta. Gör du handrörelser nu till hur du pratar? Ja. Ja. Det är klart jag gör. Jag vann ju på gissning. Ja, men vadå? Nej, men det är ju jag som ritade bra. Det är det leken går ut på. Jag ritade otroligt bra också. Ja, men vänta, är det den som gissar rätt som vinner? Ja, vem fan vinner egentligen? För det beror ju helt på, då kan man ju bara rita dåligt så att... Precis, det måste ju vara den som ritar bra som vinner, för att annars... Jag tror inte vi kan det här spelet riktigt heller, Hampus. Det var den absolut dummaste idén någonsin. Ja, det var det faktiskt. Fast jag vill köra mer egentligen. Jag är lite hungrig, men... Ja, jag med. Kan vi ta en drive? Ja, men hur ska du... Ja, okej. Okay. Ja. När man har roadtrip så brukar man ju sjunga. Man brukar ju köra carpool karaoke faktiskt. Det finns ju ett problem när man kör på distans dock, och det är att jag är ju någon halv sekund efter, så om vi sjunger nu så kommer det ju bli... Men vadå, har du gjort det mycket eller vadå? Men vadå, du vet ju när man sjunger med någon i FaceTime eller telefon så går ju aldrig det, för att man då... Vadå, du vet när man sjunger med någon i FaceTime? När har du någonsin sjungit med någon i FaceTime? När har jag inte gjort det? Men vadå, när gör du det? Men vadå, det är klart man har gjort. Ibland sitter man väl och sjunger med någon. Har du aldrig gjort det? Vadå, när sitter du och sjunger med någon? Men vadå, det är klart det går att sjunga via FaceTime. Jag tror inte det. Jag tror det blir fel. Ah, du tänker att det är lite delay då? Nu fattar Hampus. Det var lite delay här uppe på Hampus också. Nej, men när James Corden kör Carpool Karaoke, då sjunger han ju gästernas låtar. Vad ska jag sjunga? Är du min gäst då? Ja. Du är inte ens här. Jag sitter ju på rätt sida av bilen för att vara gäst. Ah, det är du som kör. Så jag måste ju vara gäst. I remember like yesterday. Never thought I'd fall this way. Men du, vänta, vad fan, du ligger ju efter mig nu. Nej, jag ligger ju dig för att jag inte ska ligga efter. Ja, men vadå? Jo, men det är som den här broder Jakob. Du vet när man kör den kanon. Så här. Okej, vi testar. Ja, broder Jakob. Broder Jakob. Broder Jakob. Sover du? Sover du? Hör du inte klockan? Hör du inte klockan? Ding ding dong. Ding ding dong. Alltså man, för du ska se blickarna vi får från folk vi passerar. Alltså, ser folk? Alltså, folk ser och folk pekar. Men ser man att det är konstigt? Eller ser det ut som att det är att det bara är ett huvud som sitter där? Alltså, jag ska ju inte säga att alla former av människor är okej. Men fyrkantiga är väldigt ovanligt. Det är inte så ofta. Fast jag är inte fyrkantig. Du har ju fortfarande hela mitt ansikte. Ja, men du är väldigt rektangulär i din... Du skrattar här, ser jag bakom. Men jag tänker att det här borde vara ett yrke. Alltså det finns ju folk som jobbar som cuddler, och det finns ju folk som jobbar som butler, och det borde ju finnas folk som jobbar borde som förkroppsliga ens vänner. Ja, det tycker jag. Det borde det borde finnas folk som jobbar. Och så borde det finnas någon sån riktigt som inte är en iPad, någonting som faktiskt blir mer som ett ansikte. Ja, men det blir ju bara sjukt. Det blir någon skräckfilm där det är som att man skär av ansiktet på någon och bara börjar impersonate. Jag behöver tanka. Ja, det var inte min idé. Du klankar ju ner på din egna idé som fan nu. Ja. Jag ska tanka bara. Ska du tanka? Ja. Tankar på tanken. Ja. Vissa fick en häst vid 18. Jag fick en ko vid 19. Hej. Ja, jag ska ha drive-in i alla fall. Jag med. Jag ska äta kött. Men vad fan? Nej, det ska du inte. Vad ska... Jo, jag ska äta kött. Men vadå, jag kan ju inte beställa åt dig. Jag vet att jag är vegetarian, men nu fanns jag köpa kött. Okej. Okay. Big Mac och vatten. En Big Mac och vatten. Hejsan, jag skulle vilja ha en Big Mac. Nej, det är bra så. Tack. Ja, då har du fått din beställning. Varför beställer du kött? Ja, men jag kände mig lite wild and crazy idag. Men det här alltså, men vadå? Alltså ditt, bara för att du är vegetarian IRL så är det fortfarande lika stort svek om du gör det digitalt. Jag köpte precis kött. Vad jobbigt det blev nu. Hela din klan, ska du ha handsprit? Ja, jag vill inte bli smittad. Tack. Det ser så dumt ut. Det ser så jävla dumt ut. Alltså de på Donken kommer ju dö. Ja, där fick du din mat. Tack så mycket. Då får vi sätta oss och käka lite här då. Kan jag få min cheese? Ja, du får din cheese här. Tack.
liten också. Åh, är det chili cheese till mig? Ja, chili, tack. Chili cheese, ja, till dig där. Tack så mycket. Chili cheese till dig också. Jag måste klia näsan. Alltså, det här är så dumt! Jaha. Nu då? Hur luktar köttet, Manfred? Det smakar gott. Det luktar gott. Alltså. Ah. Men alltså, när tror du vi kan leva 100% digitalt? Alltså så här, jag tänker... Man kan beställa hem mat, man kan jobba hemifrån, man kan göra nästan allt hemifrån och aldrig behöva gå ut. Kan man idag göra ett helt liv digitalt? Jag tror man redan kan det. Alltså vi är ju redan där att man faktiskt kan det. Inte när man blir sjuk dock. Ja, men om du ska typ in på operation. Nej, det är ju fortfarande svårt. Det finns ju dock operationsrobotar, men de är inte riktigt där än. Alltså jag tror vi är typ nästan där. Jag ger det typ max 10 år. Ja, alltså när vi också får 5G till Sverige fullt ut, då kommer vi kunna göra det här fast med dunderkvalitet. Då kommer man inte ens märka att du är borta. Vad skönt det kommer vara. Nu ska jag inte bli för tråkig, men förstår du vad sinnessjukt om man berättade för sin ja, någon som var född för 100 år sedan om det här. Att man kunde trä på sin kompis ansikte live från en annan del av stan samtidigt som man spelade in en tv-serie i en bil. För internet, vad det nu är. Om man skulle kunna resa i tiden och faktiskt visa det här för dem, hade de ju fått en, alltså då hade de ju svimmat av. Men vad skulle vi svimma av för då? Om de om 100 år visade oss någonting? Alltså, jag tror inte det finns så mycket, för nu vet vi att allting är typ möjligt. Alltså det är ju helt sjuka grejer som är möjligt idag. Men det har vi väl alltid sagt. Alltså vadå? Folk har väl alltid sagt att nu har vi uppfunnit så jävla mycket. Nu är vi så jävla långt. Kan det ens komma något mer nu? Jag tror det är typ teleportering. Och bygga robotdelar av sin kropp. Alltså byta ut kroppsdelar. Men det kan, robotdelar kan man ju redan göra. Ja, men alltså fullt ut. Jag menar liksom du byter ut liksom hela armar för att få bättre kroppsdelar. Inte bara för medicinska skäl. Utan typ du vill ha en starkare arm. Så du byter ut den. Man orkar inte gymma, så man sätter på en arm istället som har lite mer biceps. Det tycker jag faktiskt är jättebra. Jag har sovit jättekonstiga tider också nu när jag har varit sjuk. Vad då? Men dels för att jag har följt det här USA-valet och varit uppe hela nätterna. Så jag har liksom somnat såhär 6 på morgonen. Och så jag har sovit typ såhär 2 på eftermiddagen. Du somnar alltså när en rullande talkshow går live? Ja, jag har gjort det verkligen. Förra avsnittet när det gick live, då var jag fortfarande vaken. Nej, men alltså det här är ju jättekul att det har liksom blivit en morgonrutinsgrej det här. För vi släpper ju avsnittet nu på måndagar och torsdagar, 6 på morgonen. Och folk som har på notiser, alltså den här lilla klockan, de får ju en rullande talkshow som en veckaklocka. Det är så fantastiskt. Det är liksom, det är ju den bästa, det måste ju vara, med risk att låta lite narcissistisk, det måste ju vara en av de bästa veckaklockorna. Att vakna av det här YouTube-ljudet och så finns det ett nytt avsnitt av den här helt fantastiska talkshowen. Eller men hur? Betyder det att vi är lite av nyhetsmorgon då? Vi har lekt Pictionary, Hampus, och ätit hamburgare. Kan du sluta? Det är få människor som gjort det här. Vilken talkshow i en bil har en människa digitalt in? Det här är nytt och coolt. Men nyheter betyder inte nytänkande. Nyheter betyder att man uppdaterar världen om vad som händer. Ja, men berätta om världen vad som händer då. Berätta det då. Biden har typ vunnit. Vadå typ? Han är väl klar? Det är väl bara Trump och som är grinig? Och corona, ja jag vet. Och corona, folk blir jättesjuka igen. Ja. Så nu är vi som nyhetsmorgon. Ska vi avslöja på något sätt vem som är bakom min mask? Nej, det gör vi inte. Eller man kan ju se det i vloggen på medlems... För folk som är medlemmar så kan man se vloggar från bakom kulisserna. Där kan man se det faktiskt. Du har vloggat där. Så det kan ni kolla in om ni vill. Ja. Men fan, Manfred, ska vi gå och bada? Vi går och badar. Ja, jag och Hampus ska gå och bada nu, så att glöm inte att prenumerera på en rullande talkshow. Sätt på de här notiserna, veckaklockan. Ja, så ni blir väckt av oss varje morgon, det gillar vi. Inte varje morgon, men nästan varje morgon. Så syns vi helt enkelt nästa gång. Ha det bra, hörni! Brum, brum! Brum, brum!